Det här är Lovecraft på svenska. En podd där jag, Fredrik Johansson, läser in mina egna översättningar av skräckförfattaren H.P. Lovecrafts berättelser. Vi börjar från början i den ordning de skrevs, och fokus ligger på de berättelser med kopplingar till Cthulhu-mytologin, men det kan smita med andra saker också. En stående varning om de här berättelserna är att de stundtals innehåller rasistiskt och förlegat språkbruk. Mer om mina tankar kring detta finns att läsa på poddens hemsida. Dagens avsnitt är den sjunde delen av Vid galenskapens berg från 1931. Vandringen genom de övergivna byggnaderna i de gamla stad avslöjar mycket med sina skulpturer och ristningar. De berättar om de gamlas ankomst till jorden, deras byggande av sina städer, förstörelsen av dessa både genom krig med andra varelser och jordens förändringar, deras levande under miljontals år och slutligen deras tillbakadragande till denna, deras ursprungliga ankomstplats. Och även om deras roll i skapandet av liv på jorden, skamligt nog en bieffekt från deras shoggoths, deras fruktansvärda, formbara slavar. Dyer och Danforth fortsätter vidare in, nu sökande efter en nedgång till den avgrund de gamla sist drog sig tillbaka till när kylan drog in över Antarktis för 500 000 år sedan. God lyssning. Vid galenskapens berg, del 7. 9. Jag har sagt att vår studie av de dekadenta skulpturerna medförde en förändring av vårt omedelbara mål. Detta hade naturligtvis att göra med de utmejslade väggarna till den svarta inre världen vars existens vi inte hade känt till tidigare, men som vi nu var ivriga att finna och korsa. Av ristningarnas tydliga skala drog vi slutsatsen att en brant nedåtgående vandring på omkring en mile genom någon av de närliggande tunnlarna skulle föra oss till randen av de svindlande, sollösa klipporna ovanför den stora avgrunden, längs vars sida lämpliga stigar förbättrade av de gamla ledde till den klipp bygga stranden av det dolda och nattliga havet. Att skåda denna fantastiska klyfta i skarp verklighet var en lockelse som verkade omöjlig att göra motstånd mot när vi väl kände till saken, och ändå insåg vi att vi måste börja sökandet på en gång om vi förväntade oss att inkludera den på vår nuvarande flygning. Klockan var nu 8 på kvällen och vi hade inte tillräckligt med reservbatterier för att låta våra ficklampor lysa för alltid. Vi hade gjort så mycket av våra studier och kopiering under glaciärnivån att vårt batteriförråd hade haft minst 5 timmars nästan kontinuerlig användning, och trots de speciella torrcellerna skulle de uppenbarligen bara vara goda för cirka 4 till, fast genom att hålla en ficklampa oanvänd med undantag för särskilt intressanta eller svåra platser kunde vi kanske lyckas få ut en säkerhetsmarginal utöver det. Det skulle inte vara lyckat att vara utan ett ljus i dessa cyklopiska katakomber. Därför behövde vi för att göra avgrundsresan avstå från all ytterligare dechiffrering av väggmålningar. Naturligtvis hade vi för avsikt att återbesöka platsen för dagar och kanske veckor av intensiva studier och fotografering,
Nyfikenheten hade för länge sedan tagit över hand över skräcken, men just nu måste vi skynda oss. Vårt utbud av spårpapper var långt från obegränsat och vi var ovilliga att offra extra anteckningsböcker eller skisspapper för att utöka det, men vi offrade en stor anteckningsbok. Om det värsta skulle inträffa kunde vi ta till stenhuggning, och naturligtvis skulle det vara möjligt, även i fall där vi gick vilse på riktigt, att arbeta sig upp till fullt dagsljus genom en eller annan kanal om det gavs tillräckligt med tid för rikligt med försök och fel. Så till slut gav vi oss ivrigt iväg i den antydda riktningen mot närmaste tunnel. Enligt de ristningar från vilka vi gjort vår karta kunde den stundande tunnelmynningen inte vara mycket mer än en kvarts mil från där vi stod. Det mellanliggande utrymmet som visade solida byggnader var sannolikt fortfarande genomträngligt på en subglacial nivå. Själva öppningen skulle vara i källaren, i vinkeln närmast bergsfoten, i en vidsträckt femuddig struktur av uppenbarligen offentlig och kanske ceremoniell karaktär som vi försökte identifiera från vår flygundersökning av ruinerna. Vi kunde inte minnas någon sådan struktur när vi tänkte på vår flygning och drog därför slutsatsen att dess övre delar hade blivit svårt skadade eller att den hade blivit krossad i en isspricka som vi hade noterat. I det senare fallet skulle tunneln sannolikt visa sig vara tilltäppt så att vi måste försöka med den näst närmaste, den mindre än en mil norrut. Det mellanliggande flodloppet hindrade oss från att försöka med någon av de sydligare tunnlarna på denna resa. Och sannoliken, om båda de intilliggande var tilltäppta, var det tveksamt om våra batterier skulle tillåta ett försök på nästa nordliga, ungefär en mil bortom vårt andra val. När vi trängde oss vidare på den dunkla vägen genom labyrinten med hjälp av karta och kompass, korsade rum och korridorer i varje stadie av ruin eller bevarande, kravlade upp för ramper, korsade övre våningar och broar och kravlade ner igen, stötte på tilltäppta dörröppningar och högar av spillror, skyndade då och då längst fint bevarade och kusligt obefläckade sträckor, tog falska vägval och fick vända tillbaka. I sådana fall tog vi bort det pappersspår vi lämnat kvar och träffade då och då på botten av ett öppet schakt genom vilket dagsljuset strömmade eller sipprade ner, blev vi upprepade gånger lockade av de skulpterade väggarna längs vår rutt. Många måste ha förtällt berättelser av oerhörd historisk betydelse, och endast förespeglingen till senare besök förlikade oss med behovet av att gå förbi dem. Som det var saktade vi ner då och då och tände vår andra ficklampa. Om vi haft mer film skulle vi säkert ha stannat till en kort stund för att fotografera vissa basreliefer, men tidskrävande kopiering för hand var helt klart uteslutet. Jag kommer nu ännu en gång till en plats där frestelsen att tveka, eller att antyda snarare än att ange, är mycket stark. Det är dock nödvändigt att avslöja resten för att motivera min kurs för att avskräcka ytterligare utforskning. Vi hade slingrat oss mycket nära den beräknade platsen för tunnelns mynning efter att ha korsat en bro på andra våningen till vad som tycktes vara tippen på en spetsig vägg och gått ner till en ödelagd korridor särskilt rik på dekadent utarbetade och till synes rituella skulpturer av sent utförande, när vid ungefär 20:30 Danforths skarpa, unga näsborrar gav oss den första antydan om något ovanligt. Om vi hade haft en hund med oss antar jag att vi hade blivit varnade tidigare. Först kunde vi inte säga precis vad som var fel med den tidigare kristallklara luften, men efter några sekunder reagerade våra minnen allt för definitivt. Låt mig
försöka framföra saken utan att rygga tillbaka. Det fanns en odör. Och den odören var vagt, subtilt och omisskännligt lik det som hade gjort oss illamående när vi öppnade den vansinniga graven av skräcken som stackars Lake hade dissekerat. Naturligtvis var avslöjandet inte så tydligt vid den tiden som det låter nu. Det fanns flera tänkbara förklaringar och vi gjorde en hel del obeslutsamt viskande. Viktigast av allt drog vi oss inte tillbaka utan ytterligare utredning, för då vi hade kommit så här långt var vi ovilliga att hindras av allt annat än något mindre än en katastrof. Hur som helst, det vi måste ha misstänkt var alldeles för galet för att tro. Sådana saker hände inte i någon normal värld. Det var förmodligen ren irrationell instinkt som fick oss att dämpa vår ensamma ficklampa, inte längre frestade av de dekadenta och olycksbådande skulpturerna som hotfullt lurade från de förtryckande väggarna och mjukade upp vår gång till ett försiktigt smygande och ålande över det allt mer nedskräpade golvet och högarna av avfall. Danforths ögon, såväl som näsa, visade sig vara bättre än mina, för det var också han som först la märke till den märkliga aspekten av avfallet efter att vi hade passerat många halvtilltäppta bågar som ledde till kammare och korridorer på marknivån. Det såg inte riktigt ut som det borde efter otaliga tusentals år av övergivning, och när vi försiktigt tände mer ljus såg vi att en slags remsa såg ut att ha spårats genom den på sistone. Skräpets oregelbundna karaktär uteslöt några definitiva märken, men på de jämnare platserna förekom antydningar om släpning av tunga föremål. En gång tyckte vi att det fanns en antydan till parallella spår, som av skenor. Det var detta som fick oss att stanna till igen. Det var under det stoppet som vi fångade upp, samtidigt den här gången, den andra lukten framför oss. Paradoxalt nog var det både en mindre skrämmande och en mer skrämmande lukt. Mindre skrämmande i sig själv, men oändligt förskräcklig på denna plats under de kända omständigheterna. Såvida förstås inte Gedney, för lukten var den ordinära och välbekanta av petroleum, vanlig bensin. Vår motivation efter det är något jag kommer att överlåta till psykologer. Vi visste nu att någon fruktansvärd förlängning av lägrets fasor måste ha krypt in i denna nattliga ioners begravningsplats, och därför kunde vi inte längre tvivla på existensen av namnlösa förhållanden, nuvarande eller åtminstone nya, precis framför oss. Men till slut lät vi ren brinnande nyfikenhet, eller ängslan, eller autohypnos, eller vaga tankar om ansvar gentemot Gedney, eller vad som helst, driva oss vidare. Danforth viskade igen om det avtryck han tyckte sig ha sett vid gränsvängen i ruinerna ovanför och om det svaga musikaliska pipandet, potentiellt av enorm betydelse i ljuset av Lakes dissektionsrapport, trots dess nära likhet med ekon från grottmynningarna på de blåsiga topparna, som han trodde att han kort därefter till hälften hade hört från okända djup nedanför. Jag och min sida viskade om hur lägret hade lämnats, om vad som hade försvunnit och om hur galenskapen hos en ensam överlevande kunde ha tänkt ut det otänkbara. En vild resa över de monströsa bergen och en nedstigning in i det okända primala murverket. Men vi kunde inte övertyga varandra, eller ens oss själva, om något bestämt. Vi hade släckt allt ljus när vi stod stilla och noterade vagt att ett spår av djupt filtrerad övre dagning hindrade svärtan från att vara absolut.
Efter att automatiskt ha börjat gå framåt vägledde vi oss själva av enstaka sken från vår ficklampa. Det störda skräpet gav ett intryck som vi inte kunde skaka av oss och lukten av bensin växte sig starkare. Våra ögon mötte mer och mer ruiner som hämmade våra fötter tills vi mycket snart såg att den vägen framåt var på väg att upphöra. Vi hade varit allt för korrekta i vår pessimistiska gissning om den sprickan som skymtats från luften. Vårt tunneluppdrag var famlande och vi skulle inte ens kunna nå källaren från vilket avgrundsgapet öppnades. Ficklampan som sken över de groteskt snidade väggarna i den blockerade korridoren där vi stod visade flera dörröppningar i olika tillstånd av obstruktion och från en av dem kom bensinlukten som dränkte den andra antydan av lukt med en speciell distinkthet. När vi tittade närmare såg vi att det utan tvekan hade skett en liten och nyligen gjord röjning av skräp från just den öppningen. Oavsett vad den lurande fasan kunde vara trodde vi att den direkta vägen mot den nu var tydligt uppenbarad. Jag tror inte att någon kommer att undra över att vi väntade en avsevärd tid innan vi gjorde någon ytterligare rörelse. Och ändå, när vi vågade oss in i den svarta bågen, var vårt första intryck ett antiklimax. För mitt i den skulpterade kryptans utsträckta vidd, en perfekt kub med sidor på cirka 20 fot, fanns det inget nytt föremål av omedelbart urskiljbar storlek så att vi instinktivt, om än förgäves, letade efter en dörröppning längre bort. I ett annat ögonblick hade dock Danforths skarpa syn varsnat en plats där skräpet på golvet hade störts och vi tände båda ficklamporna på full styrka. Även om det vi såg i ljuset faktiskt var enkelt och obetydligt är jag icke desto mindre ovillig att berätta om det på grund av vad det antydde. Det var en grov utjämning av skräpet på vilken flera små föremål låg vårdslöst utspridda och vid ett hörn i vilka en ansenlig mängd bensin måste ha spillts ut nyligen nog för att lämna en stark odör även på denna extrema superplatåhöjd. Med andra ord, det kunde inte vara annat än ett sorts läger. Ett läger skapat av sökande varelser som liksom vi hade vänts tillbaka av den oväntat tilltäppta vägen till avgrunden. Låt mig vara tydlig. De utspridda föremålen var, så långt det gällde substansen, alla från Lakes läger och bestod av plåtburkar, lika märkligt öppnade som de vi hade sett på den härjade platsen, många förbrukade tändstickor, tre illustrerade böcker, mer eller mindre udda nedkladdade, en tom bläckflaska med sin bild- och instruktionskartong, en trasig reservoarpenna, några märkligt klippta fragment av päls och tältduk, ett använt elektriskt batteri med instruktioner, en perm som kom med vår typ av tältvärmare och utspridda, skrynkliga papper. Det var illa nog, men när vi jämnade ut papperna och såg på vad som stod på dem kände vi att vi hade kommit till det värsta. Vi hade hittat vissa oförklarligt fläckade papper i lägret som kunde ha förberett oss, men ändå var effekten av synen där nere i de förmänskliga valven i en mardrömsstad nästan för mycket att uthärda. En galen Gedney kunde ha gjort grupperna av prickar i imitation av de som fanns på de grönaktiga täljstenarna, precis som prickarna på de vansinniga femuddiga gravhögarna kan ha gjorts. Och han kan möjligen ha utarbetat grova, snabba skisser, varierande i exakthet eller brist på det, som skisserade de närliggande delarna av staden och spårade vägen från en cirkulärt representerad plats utanför vår tidigare väg, en plats som vi identifierade som ett stort cylindriskt torn i ristningarna och som en vidsträckt cirkulär klyfta vi skymtade under vår luftkartläggning till den nuvarande femuddiga strukturen och tunnelmynningen där i.
Han kan, upprepar jag, ha förberett sådana skisser. För de framför oss var helt uppenbart sammanställda som våra egna från sena skulpturer någonstans i glaciärlabyrinten, dock inte från de vi hade sett och använt. Men vad den här konstblinde klåparen aldrig kunde ha gjort var att utföra dessa skisser i en märklig och säker teknik som kanske, trots brådska och slarv, var överlägsen någon av de dekadenta ristningar som de togs ifrån. Den karaktäristiska och omisskännliga tekniken från de gamla själva under den döda stadens storhetstid. Det finns de som kommer att säga att Danforth och jag var helt galna som inte flydde för våra liv efter detta, eftersom våra slutsatser, trots deras vildhet, nu var fullständigt fixerade och av ett slag som jag inte ens behöver nämna för de som har läst min redogörelse så långt som detta. Kanske var vi galna. För har jag inte sagt att de där hemska topparna var berg av galenskap? Men jag tror att jag kan upptäcka något av samma anda, om än i mindre extrem form, hos männen som förföljer dödliga bestar genom afrikanska djungler för att fotografera dem eller studera deras vanor. Även om vi var halvförlamade av skräck, fläktade det inom oss en flammande låga av vördnad och nyfikenhet som triumferade till slut. Naturligtvis menade vi inte att möta den, eller dem, som vi visste hade varit där, men vi kände att de måste vara borta nu. De skulle vid det här laget ha hittat den andra intilliggande ingången till avgrunden och ha passerat in till vilka nattsvarta fragment av det förflutna som än kunde vänta dem i den yttersta avgrunden. Den yttersta avgrunden de aldrig hade sett. Eller om även den ingången var blockerad skulle de ha gått norrut och sökt en annan. De var, mindes vi, delvis oberoende av ljus. När jag ser tillbaka på det ögonblicket kan jag knappt minnas vilken exakt form våra nya känslor tog. Precis vilken förändring av det omedelbara målet det var som så skärpte vår känsla av förväntan. Vi menade verkligen inte att möta det vi fruktade. Ändå ska jag inte förneka att vi kan ha haft en lurande, omedveten önskan att skåda vissa saker från någon dold utsiktspunkt. Förmodligen hade vi inte gett upp vår iver att skymta själva avgrunden, fastän det var inflikat ett nytt mål i form av den där stora cirkulära platsen som visades på de skrynkliga skisserna vi hittat. Vi hade genast känt igen det som ett monstruöst cylindriskt torn som figurerade i de allra tidigaste ristningarna, men som bara visade sig som en enorm rund öppning från ovan. Något med det imponerande i dess återgivning, även i dessa förhastade diagram, fick oss att tro att dessa nivåer under istäcket fortfarande måste utgöra kännetecken av speciell betydelse. Kanske förkroppsligade den arkitektoniska underverk som vi ännu inte hade stött på. Den var sannerligen av en otrolig ålder enligt skulpturerna som den förekom i och var verkligen bland de första sakerna som byggdes i staden. Dess ristningar, om de bevarats, kunde inte annat än att vara mycket betydelsefulla. Dessutom skulle den kunna utgöra en god nuvarande länk till den övre världen, en kortare väg än den vi så försiktigt beträdde och förmodligen den som de andra hade gått ner igenom. Hur som helst, det vi gjorde var att undersöka de fruktansvärda skisserna, som helt perfekt bekräftade våra egna och gick tillbaka längs den angivna kursen till den cirkulära platsen. Den kurs som våra namnlösa föregångare måste ha gått två gånger före oss. Den andra, närbelägna porten till avgrunden skulle ligga bortom den. Jag behöver inte tala om vår resa, under vilken vi fortsatte att lämna ett ekonomiskt spår av papper, för den var precis av samma slag som den genom vilken vi hade nått återvändsgränden,
förutom att den tenderade att hålla sig närmare marknivån och gick till och med ner till källarkorridorer. Då och då kunde vi spåra vissa störande märken i avfallet eller skräpet undertill, och efter att vi hade passerat utanför bensindoftens radie var vi åter svagt medvetna, spasmodiskt, om den mer avskyvärda och mer ihärdiga doften. Efter att vägen hade delat sig från vår tidigare kurs lät vi ibland strålarna från vår enda ficklampa göra smygande svep längs väggarna och noterade i nästan varje fall de nästan allestädes närvarande skulpturerna, vilka verkligen tycks ha utgjort ett huvudsakligt estetiskt utlopp för de gamla. Omkring 21.30, medan vi korsade en välvd korridor vars allt mer istäckta golv tycktes vara något under marknivån och vars tak sjönk lägre när vi avancerade, började vi se starkt dagsljus framför oss och kunde stänga av vår ficklampa. Det tycktes som om vi kom till den stora cirkulära platsen och att vårt avstånd till den övre luften inte kunde vara särskilt stor. Korridoren slutade i en båge, förvånansvärt låg för dessa megalitiska ruiner, men vi kunde se mycket genom den redan innan vi kom ut. Bortom sträckte sig ett enormt runt utrymme, hela 200 fot i diameter, översållat med skräp och innehållande många tilltäppta valvgångar motsvarande den vi skulle korsa. Väggarna var i tillgängliga utrymmen djärvt skulpterade till ett spiralband av heroiska proportioner och uppvisade, trots den destruktiva vittringen som orsakats av platsens öppenhet, en konstnärlig prakt långt över allt vi hade stött på tidigare. Det nedskräpade golvet var ganska kraftigt nedisat och vi trodde att den verkliga botten låg på ett betydligt lägre djup. Men det ögonfallande föremålet på platsen var den titaniska stenrampen som kringgick valvgångarna genom en skarp sväng utåt i det öppna golvet, ringlade sig spiralformat upp för den fantastiska cylindriska väggen som en invändig motsvarighet till de som en gång klättrade utanför de monströsa tornen eller ziguraterna i antika Babylon. Endast hastigheten i vår flygning och perspektivet som förväxlade nedgången med tornets innervägg hade hindrat oss från att lägga märke till detta drag från luften och därmed fått oss att söka en annan väg till den subglaciala nivån. Pabody kanske hade kunnat berätta vilken typ av ingenjörskonst som höll det på plats, men Danforth och jag kunde bara beundra och förundras. Vi kunde se mäktiga kragstenar och pelare här och där, men det vi såg verkade otillräckligt för den funktion som de fyllde. Saken var utmärkt bevarad upp till den nuvarande toppen av tornet, en mycket anmärkningsvärd omständighet med tanke på dess exponering, och dess beteckning hade gjort mycket för att skydda de bizarra och störande kosmiska skulpturerna på väggarna. När vi klev ut i det storslagna halvdagsljuset i denna monströsa cylinderbotten, 50 miljoner år gammal och utan tvekan den mest uråldriga strukturen som någonsin mötte våra ögon, såg vi att de rampkorsade sidorna sträckte sig svindlande upp till en höjd på hela 60 fot. Detta erinrade vi oss från vår flygundersökning, innebar ett utvändigt istäcke på omkring 40 fot, eftersom den gapande avgrunden vi hade sett från planet hade varit på toppen av en cirka 20 fot hög av söndersmulat murverk, något skyddad vid 3/4 av dess omkrets av de massiva buktande väggarna i en rad högre ruiner. Enligt skulpturerna hade det ursprungliga tornet stått i mitten av ett enormt cirkulärt torg och hade varit kanske 500 eller 600 fot högt, med skikt av horisontella skivor nära toppen och en rad nålliknande spiror längs den övre kanten. Det mesta av murverket hade uppenbarligen vält utåt,
snarare än inåt. En lycklig händelse, eftersom rampen annars kunde ha krossats och hela interiören täppts till. Som det var rampen bedrövligt tilltyglad, medan tilltäppningen var sådan att alla valv i botten nyligen verkade ha blivit halvt frilagda. Det tog oss endast ett ögonblick att dra slutsatsen att detta verkligen var den väg som de andra hade tagit sig ner på, och detta skulle vara den logiska vägen för vår egen uppstigning trots det långa pappersspår vi lämnat någon annanstans. Tornets mynning var inte längre från bergsfoten och vårt väntade plan än den stora terrasserade byggnaden vi hade gått in i, och varje ytterligare underglacial utforskning vi kunde göra på denna resa skulle ligga i denna allmänna region. Märkligt nog tänkte vi fortfarande på möjliga senare resor, även efter allt vi hade sett och gissat. När vi sedan försiktigt tog oss över avfallet på det stora golvet fick vi syn på något som för stunden uteslöt alla andra saker. Det var den prydligt ihopfösta samlingen av tre slädar i vinkeln längst bort från rampens lägsta och utåtriktade bana som hittills hade avskärmats från vår sikt. Där var de. De tre slädarna som saknades från Lakes läger, omskakade av en hård användning som måste ha inkluderat ett kraftigt släpande längs långa sträckor av snöfritt murverk och skräp, såväl som mycket bärande över helt oframkomliga platser. De var noggrant och intelligent packade och fastspända och innehöll saker som var minnesvärt välbekanta nog. Bensinkaminen, bränsledunkar, instrumentfodral, proviantburkar, pressändningar, uppenbarligen utbuktande av böcker och en del utbuktande med mindre uppenbart innehåll, allt erhållet från Lakes utrustning. Efter vad vi hade hittat i det där andra rummet var vi aningen förberedda för detta möte. Den riktigt stora chocken kom när vi klev över och lossade en pressändning vars konturer hade gjort oss synnerligen oroade. Det verkade som om andra, såväl som Lake, hade varit intresserade av att samla in typiska exemplar. För här fanns två, båda stelfrusna, perfekt bevarade, lappade med plåster där några sår runt halsen hade uppstått och lindade med tydlig omsorg för att förhindra ytterligare skada. Det var kropparna av unge Gedney och den försvunna hunden. 10. Många personer kommer förmodligen att döma oss som okänsliga, såväl som galna, för att vi tänkte på den norra tunneln och avgrunden så snart efter vår dystra upptäckt. Och jag är inte beredd att säga att vi omedelbart skulle ha återupplivat sådana tankar om det inte vore för en specifik omständighet som brast fram över oss och satte upp ett nytt led av spekulationer. Vi hade återställt pressändningen över stackars Gedney och stod i en slags stum förvirring när ljuden till sist nådde vårt medvetande. De första ljuden vi hade hört sedan vi gått ner från det fria där bergsvinden ven svagt från sina ojordiska höjder. Välkända och vardagliga som de var deras närvaro i denna avlägsna värld av död mer oväntad och enerverande än någon grotesk eller fantastisk ton möjligen kunde ha varit, eftersom de skänkte ett nytt uppskakande av alla våra föreställningar om kosmisk harmoni. Hade det varit något spår över det där bizarra musikaliska pipandet över ett brett spektrum som Lakes dissektionsrapport hade fått oss att förvänta oss hos de där andra, och som våra överdrivna fantasier faktiskt hade läst in i varje vindtjut vi hade hört sedan vi hittat skräcken i lägret, skulle det ha haft en slags helvetisk överensstämmelse med den neondöda regionen omkring oss. En röst från andra epoker hör hemma på en kyrkogård av andra epoker.
men som det var krossade ljudet alla våra djupt sittande anpassningar, all vår underförstådda acceptans av det inre Antarktis som en ödemark, lika fullständigt och oåterkalligt utan varje spår av normalt liv som månens sterila skiva. Vad vi hörde var inte den fantastiska tonen av någon nedgrävd hädelse av äldre jord vars himmelska härdighet från en åldersförnekad polarsol hade framkallat ett monströst svar. Istället var det en sak så hånfullt normal och så ofelbart bekant från våra sjödagar utanför Victoria Land och våra lägerdagar vid McMurdo Sound att vi ryste av att tänka på det här, där sådana saker inte borde vara. För att vara kortfattad, det var helt enkelt det hesa skriandet av en pingvin. Det dämpade ljudet svävade från underglaciala fördjupningar nästan mitt emot korridoren varifrån vi hade kommit. Områden uppenbart i riktning mot den andra tunneln till den vidsträckta avgrunden. Närvaron av en levande vattenfågel i en sådan riktning, i en värld vars yta var en av ålderslång och enhetlig livlöshet, kunde bara leda till en slutsats. Därför var vår första tanke att verifiera den objektiva verkligheten av ljudet. Det upprepades faktiskt och verkade ibland komma från mer än en hals. Sökande efter dess källa gick vi in i en valvgång från vilken mycket skräp hade rensats, återupptog vår vandring med ett extra pappersförråd som tagits med märklig avsky från en av pressändningsbuntarna på slädarna när vi lämnade dagsljuset bakom oss. När det nedisade golvet gav plats åt högar av avfall kunde vi tydligt urskilja några konstiga släpspår och en gång hittade Danford ett distinkt avtryck av ett slag vars beskrivning skulle vara allt för överflödig. Kursen som angavs av pingvinskriken var precis vad vår karta och kompass föreskrev som närmande till den nordligare tunnelmynningen, och vi var glada över att finna att en brolös genomfart på mark- och källarnivå verkade öppen. Tunneln, enligt kartan, borde börja från källaren i en stor pyramidformad struktur som vi vagt tycktes minnas från vår flygundersökning som anmärkningsvärt välbevarad. Längs vår väg visade den ensamma ficklampan ett sedvanligt överflöd av sniderier, men vi stannade inte upp för att undersöka några av dessa. Plötsligt dök en stor vit form upp framför oss och vi tände den andra ficklampan. Det är märkligt hur detta nya uppdrag helt och hållet hade vänt våra sinnen från tidigare rädslor för vad som kunde lura nära. De andra, efter att ha lämnat sina förnödenheter på den stora cirkulära platsen, måste ha planerat att återvända efter sin spaningsresa mot eller in i avgrunden. Ändå hade vi nu förkastat all försiktighet angående dem lika fullständigt som om de aldrig hade existerat. Den här vita, vaggande saken var hela 6 fot hög, men vi verkade genast inse att den inte var en av de andra. De var större och mörka, och enligt skulpturerna var deras rörelser över landytor en snabb, säker sak trots kusligheten i deras havsfödda tentakelutrustning. Men att säga att den vita saken inte skrämde oss djupt vore fåfängt. Vi var verkligen för ett ögonblick gripna av en primitiv rädsla, nästan skarpare än de värsta av våra resonerade rädslor angående de andra. Sedan kom en blixt av antiklimax när den vita formen smög sig in i ett sidovalv till vänster för att förena sig med 2 andra av sitt slag som hade kallat den i skrovliga toner. För det var endast en pingvin. Om än en enorm, okänd art som var större än den största av de kända kungspingvinerna och monstruös i sin kombinerande albinism och i stort sett avsaknad av ögon.
när vi hade följt saken in i valvgången och riktat båda våra ficklampor mot den likgiltiga och oaktsamma gruppen om tre, såg vi att de alla var ögonlösa albinos av samma okända och gigantiska art. Deras storlek påminner oss om några av de arkaiska pingvinerna som avbildats i de gamla skulpturer, och det tog oss inte lång tid att dra slutsatsen att de härstammade från samma stam, utan tvekan överlevande genom en reträtt till någon varmare inre region vars eviga svärta hade förstört deras pigmentering och förtvinat deras ögon till endast värdelösa springor. Att deras nuvarande habitat var den väldiga avgrund vi sökte betvivlades inte för ett ögonblick, och detta bevis på klyftans fortsatta värme och beboelighet fyllde oss med de mest märkvärdiga och subtilt störande fantasier. Vi undrade också vad som hade förmått dessa tre fåglar att våga sig ut från sin vanliga domän. Tillståndet och tystnaden i den stora döda staden gjorde det klart att det inte vid något tillfälle hade varit ett sedvanligt säsongsbetonat häckningsområde, medan den uppenbara likgiltigheten för vår närvaro av trion gjorde det märkligt att någon förbipasserande grupp av de andra skulle ha skrämt dem. Var det möjligt att de andra hade vidtagit någon aggressiv åtgärd eller försökt öka sitt förråd av kött? Vi tvivlade på om den där stickande odören som hundarna hade hatat kunde orsaka en lika stor antipati hos dessa pingviner, eftersom deras förfäder uppenbarligen hade levt på utmärkta termer med de gamla, ett vänskapligt förhållande som måste ha överlevt i avgrunden nedanför så länge som någon av de gamla fanns kvar. Vi beklagade i ett uppflammande av den rena vetenskapens gamla anda att vi inte kunde fotografera dessa anomala varelser, och vi lämnade dem snart åt deras klagande och fortsatte vidare mot avgrunden vars öppenhet nu så bestämt bevisats för oss, och vars exakta riktning pingvinspåren då och då tydliggjorde. Inte långt efteråt fick en brant nedförsbacke i en lång, låg, dörrlös och märkligt skulpturlös korridor oss att tro att vi närmade oss tunnelmynningen till slut. Vi hade passerat ytterligare två pingviner och hörde de andra direkt framför oss. Sedan slutade korridoren i ett enormt öppet utrymme som fick oss att flämta till ofrivilligt. Ett perfekt, inverterat halvklot, uppenbarligen djupt under jorden, hela 100 fot i diameter och 100 fot hög, med låga valvöppningar runt alla delar av omkretsen, utom en, där en gapade grott lik med en svart välvd öppning som bröt valvets symmetri med en höjd av nästan 15 fot. Det var ingången till den stora avgrunden. I detta vidsträckta halvklot, vars konkava tak var imponerande men dekadent uthugget till en likhet med urtidens himlakupol, vaggade några albinopingviner, främlingar där men likgiltiga och oseende. Den svarta tunneln gapade oändligt iväg i en brant nedåtgående lutning, dess öppning prydd med groteskt mejslade karmar och överliggare. Från den kryptiska munnen tyckte vi oss uppfatta en ström av något varmare luft och kanske till och med en misstanke om ånga, och vi undrade vilka levande varelser, förutom pingviner, det gränslösa tomrummet nedanför och de sammanhängande urholkningarna av landet och titanbergen kunde dölja. Vi undrade också om inte spåret av rök från bergstoppen som först misstänktes av stackars Lejk, liksom det udda dis vi själva hade uppfattat runt den vallkrönta toppen, kanske orsakades av det slingrande, kanaliserande stigandet av någon sådan ånga från de ofattbara regionerna i jordens kärna. När vi gick in i tunneln såg vi att dess kontur var, åtminstone i början,
cirka 15 fot åt vardera håll. Sidorna, golvet och det välvda taket bestod av det vanliga megalitiska murverket. Sidorna var sparsamt dekorerade med kartuscher av konventionella mönster i en sen dekadent stil och all konstruktion och snideri var fantastiskt välbevarat. Golvet var ganska rent, med undantag för lite smuts med utgående pingvinspår och de inåtgående spåren från de andra. Ju längre man gick, desto varmare blev det, så att vi snart började knäppa upp våra tunga plagg. Vi undrade om det faktiskt fanns några vulkaniska manifestationer nedan och om vattnet i det sollösa havet var varmt. Efter en kort sträcka gav murverket plats för solitt berg, även om tunneln behöll samma proportioner och uppvisade samma utseende av huggen regelbundenhet. Stundtal blev dess varierande lutning så brant att spår skurits in i golvet. Flera gånger noterade vi mynningar till små laterala gallerier som inte antecknats i våra diagram. Ingen av dem sådana att de skulle komplicera problemet med vår återkomst och alla välkomnande som möjliga tillflykter ifall vi mötte ovälkomnande varelser på väg tillbaka från avgrunden. Den namnlösa doften av sådana saker var väldigt distinkt. Utan tvekan var det självmordsbenäget att våga sig in i den tunneln under de kända förhållandena, men lockelsen av det outgrundliga är starkare hos vissa personer än de flesta misstänker. Det var faktiskt just en sådan lockelse som hade fört oss till denna ojordiska polaröde mark från första början. Vi såg fler pingviner när vi gick vidare och spekulerade om avståndet som skulle behöva korsas. Ristningarna hade fått oss att förvänta oss en brant nedförsbacke på cirka en mil till avgrunden, men våra tidigare vandringar hade visat att vi inte helt kunde förlita oss vad gällde skalor. Efter ungefär en kvarts mil blev den namnlösa doften kraftigt betonad och vi höll mycket noga ordning på de olika sidoöppningarna vi passerade. Det fanns ingen synlig ånga som vid öppningen, men detta berodde tveklöst på avsaknaden av svalare kontrasterande luft. Temperaturen steg snabbt och vi blev inte förvånade över att stöta på en slarvig hög av material som var rysande bekant för oss. Den var sammansatt av pälsar och tältduk som tagits från Lakes läger och vi stannade inte upp för att studera de bizarra formerna som tygerna hade skurits till. Något bortom denna punkt märkte vi en bestämd ökning av storleken och antalet sidogallerier och drog slutsatsen att den tätt genomborrade regionen under de högre kullarna nu måste ha nåtts. Den namnlösa doften var nu märkligt blandad med en annan och knappast mindre stötande odör, av vilket slag kunde vi inte gissa, fast vi tänkte på multna organismer och kanske okända underjordiska svampar. Sedan kom en plötslig utvidgning av tunneln som ristningarna inte hade förberett oss för. En breddning och resning till en hög, naturlig till utseendet elliptisk grotta med ett plant golv, ungefär 75 fot lång och 50 bred, och med många ofantliga sidopassager som ledde bort in i kryptiskt mörker. Även om denna grotta var naturlig till utseendet antydde en inspektion med båda ficklamporna att den hade bildats genom konstgjord förstörelse av flera väggar mellan intilliggande håligheter. Väggarna var grova och det höga, välvda taket var tjockt med stalaktiter, men det fasta stengolvet hade slätats ut och var fritt från allt skräp, avfall och till och med damm i en definitiv onormal omfattning. Förutom allén genom vilken vi hade kommit gällde detta golven i alla de stora gallerierna som öppnade sig från den, och tillståndets egendomlighet var sådan att det gjorde oss hopplöst förbryllade.
den märkliga nya stanken som hade lagts till den namnlösa doften var överdrivet skarp här, så mycket att det förstörde alla spår av den andra. Något med hela denna plats, med sitt polerade och nästan glittrande golv, slog oss som mer vagt förbryllande och hemskt än någon av de andra monströsa saker vi tidigare hade stött på. Regelbundenheten i passagen omedelbart framför, liksom den större andelen pingvinsbildning där, förhindrade all förvirring om rätt kurs mitt i detta övermått av jämnstora grottöppningar. Ändå beslutade vi oss för att återuppta vårt spår av papper om någon ytterligare komplexitet skulle utvecklas, för dammspår kunde förstås inte längre väntas. När vi återupptog vår direkta framfart kastade vi en stråle av ficklampsljus över tunnelväggarna och stannade till i förvåning över den ytterst radikala förändring som hade skett i ristningarna i denna del av passagen. Vi insåg såklart den stora dekadensen av de gamla skulpturer vid tiden för byggandet av tunneln och hade faktiskt lagt märke till arabeskernas undermåliga utförande på sträckorna bakom oss. Men nu, i denna djupare sektion bortom grottan, fanns det en plötslig skillnad som helt överträffade förklaring. En skillnad i grundläggande natur, såväl som i ren kvalitet, och involverade en så djup och katastrofal försämring av skicklighet att ingenting i den hittills observerade takten av nedgång kunde ha fått den att förvänta sig det. Detta nya och degenererade verk var grovt, järvt och helt avsaknad av förfinade detaljer. Det var försänkt med överdrivet djup i band som följde samma generella linje som de glesa kartuscherna i de tidigare sektionerna, men höjden på relieferna nådde inte nivån på den generella ytan. Danforth hade idén att det var en andra snidning, en sorts palimpsest bildad efter utplåningen av en tidigare design. I karaktär var den helt dekorativ och konventionell och bestod av grova spiraler och vinklar som grovt följde de gamlas kvintilmatematiska traditioner, men som ändå tycktes vara mer som en parodi än en förlängning av den traditionen. Vi kunde inte få det ur våra sinnen att något subtilt men djupt främmande element hade lagts till den estetiska känslan bakom tekniken. Ett främmande element, gissade Danforth, som var ansvarigt för den uppenbart mödosamma substitutionen. Det var likt, men ändå oroväckande olikt vad vi hade kommit att känna igen som de gamlas konst, och jag blev ständigt påmind om sådana hybridsaker som de otympliga palmyriska skulpturerna utformade på romerskt sätt. Att andra nyligen hade lagt märke till detta bälte av sniderier antyddes av närvaron av ett använt ficklampsbatteri på golvet framför en av de mest karaktäristiska designerna. Eftersom vi inte kunde kosta på oss att spendera någon avsevärd tid för studier återupptog vi vår framryckning efter en översiktlig blick, men kastade ofta strålar över väggarna för att se om några ytterligare dekorativa förändringar utvecklats. Inget av det slaget uppfattades, även om ristningarna på sina ställen var ganska glesa på grund av de många mynningarna av sidotunnlar med släta golv. Vi såg och hörde färre pingviner, men trodde att vi kunde fånga upp en vag misstanke om en oändligt avlägsen kör av dem någonstans djupt inne i jorden. Den nya och oförklarliga odören var avskyvärt stark, och vi kunde knappt upptäcka ett spår av den där andra namnlösa doften. Puffar av synlig ånga framöver vittnade om ökande kontraster i temperatur och den relativa närheten av de sollösa havsklipporna i den stora avgrunden. Då, helt oväntat, såg vi vissa hinder på det polerade golvet framför oss
hinder som absolut inte var pingviner och slog på vår andra ficklampa efter att ha försäkrat oss om att föremålen var helt stationära. Du har lyssnat på den sjunde delen av Vid galenskapens berg, en berättelse av Howard Phillips Lovecraft som skrevs mellan februari och mars 1931 och som publicerades för första gången 1936 som en följetong i Astounding Stories i februari, mars och aprilutgåvan. Den svenska översättningen och inläsningen är gjord av mig, Fredrik Johansson. Tack för att du har lyssnat.